Idag är vi tillbaka i mitt ekiga vardagsrum. Och vi är tillbaka på Adore. Som ni kanske vet, om ni har hängt här förut, så testade jag för första gången någonsin klänningar från Adore tidigare i år. Och jag har aldrig varit med om maken på katastrofala storlekar. Och jag visste det innan, jag hade ändå höga förväntningar och liksom gott mod, och jag blev onekligen besviken. Och jag har nu köpt nya prylar ifrån Adore för 15 000 kronor. Jag vet inte. Det händer en hel del saker efter den här videon. För det första så vill jag säga att Adore har gått ut med någon typ av uttalande, och jag hittar inte det någonstans. Men om sina storlekar, typ att de håller på att jobba på det, och att kommande kollektion, denna alltså, är mer true to size. För det är ofta det, egentligen det som är det största problemet, att en 34 inte är en 34, att en 46 inte är en 46 och så vidare. Det är liksom det som är det huvudsakliga problemet. Och att man alltid behöver gå upp enorma mängder storlekar. Och jag kunde inte ha i stort sett någonting. Jag är också, alltså jag har en, I have this belly. Säg bara det. Den här klänningen kommer ni fråga om, jag länkar den här nedanför. Älskar den för övrigt, det är mitt nya favoritplagg. Men den här alltså är alltså Adore. Det är massa saker ifrån deras nya kollektion. Och det är också så här typ stickade med rörliga plagg. Typ som den här. Alltså den här typen av, förstår ni, att jag skulle kunna väga ganska mycket mer för att få den på mig liksom. Så jag är taggad. Det finns en till sak som jag vill ta upp nu när vi ändå pratar om Adore. Och jag har inte tagit upp det märkade, för jag tycker inte det har med att göra, men 2 minuter efter att jag publicerade förra Adore-videon, alltså helt omöjligt för någon individ i hela universum någonsin någonsin, man kan inte ha tittat på den videon, så fick jag ett väldigt PR-igt svar från Petra Tungården. Jag fäller in det här, ni kan själva pausa och läsa det. Och det är ett otroligt PR-igt svar. Enda anledningen till att de skickar det, och enda anledningen till varför de har liksom det förberett, eller Petra har det, är ju givetvis för att de har fått den här kritiken igen och igen och igen och motherfucking igen. Och då tycker jag, när man är ett mångmiljonomsättningsföretag, fixa din skit eller dra åt helvete. Och det är kanske hårt, men fan, jag blir så jävla trött. Ska det vara så jävla svårt att ha fel storlekar, att till exempel en 34 ska behöva beställa 38, eller en 38 ska behöva beställa 44. Det skapar ätstörningar och grova psykiska problem hos ungdomar och vuxna och massor av människor. Och det är ett på riktigt problem. Och om man inte kan se det problemet, då är man en del av problemet. Med det sagt, jag är inte den som är den. Låt oss hoppas att innehållet i den här jävla 15 000 kronors lådan är bättre än senast. Jag har inte så mycket som öppnat den här, men låt mig göra det, så ska vi börja. Okej. Det är, kolla den här. Okej, I'm excited. Låt oss dyka in i den här lådan. Jag vill börja med ett plagg som jag har varit så taggad på, för att Emily, jag tror att det är den här, vi ska se. Hair Top by Emily, eller kanske jag kanske valde en annan färg. Hon har det här sättet så ofta. Eller det är inte ett sätt, det är som en klänning typ. Och jag har tagit på mig en riktig BH idag, för att jag ska slippa sucka över, ja det är den här. För att jag ska slippa sucka över att jag inte har en vanlig BH. Den här har jag alltså sett på Hair Top by Emily 1000 gånger, och den är så himla fin på henne. Så den här hoppas jag har höga förväntningar på. Den är så tung. Okej. Okej, oh my goodness, jag fick på den, hörni. Okej, jag kan säga direkt då att det här är ett så gulligt sätt. Den är väldigt så stor och puffig i armarna. Eller sätt, men jag säger det för att det känns som att det är ett sätt. Men det är en lite så här ribbad grej här som liksom är som ett skärp i mitten fast det inte syns. Som jag gillar. Tyvärr så tycker jag att den här är inte ful på något vis. Jag skulle också säga att den kanske är i minsta laget. Nu ska vi se, ja det här är bara lappen återigen som jag pratat om innan. Så att de ser att vi inte använder bland folk. Jag kanske stod på redan här.
Men det här är alltså i storlek 50, Santa Knitted Mini Dress White 50. Jag skulle kanske inte riktigt kalla det här en 50. Jag skulle nog kalla det här kanske en 48, ja vad fan. Jag skulle kanske kalla den 50. Till skillnad mot det som jag testade i somras, så är ju de här kläderna betydligt mer, ni vet, stretchy stretchy. Vad tycker ni om den här? Jag tycker typ att den här är väldigt fin. Tänk att jag inte hade haft vanliga sådana här leggings, jag har bara gått hemma idag. Jag hade kanske haft en strumpbyxa, alltså en nylonstrumpbyxa. Och kanske ett halsband. Asså, den här tycker jag var jättefin. Vad tycker ni? Är det här något som jag skulle kunna bära upp? Jag är ju inte ett big fan av ljusa kläder. Och det är inte av den anledningen ni tror, utan det är ju för att jag spiller ju. Som en tvååring som precis lär sig att äta liksom. Men jag älskar den, jättefin. Asså, det här är samma klänning. Fast i gråa melange tror jag den här hette. Och den här är i storlek 48, alltså en storlek mindre än den andra. Jag tycker att de är väldigt lika i storleken. Den största skillnaden på min kropp, och tänk på att det är väldigt så här olika proportionalitet, den är lite tajtare i det här, ni vet. Det jag pratar om, att det är som ett bälte här liksom. Inte jobbigt. Och den är lite mindre i armarna. Det här kommer bli en dyr haul. Den här är så fin, jag väg. Jag tänker inte ta någon kritik på det här. Jag skojar, jag vill jättegärna att ni lämnar alla era kommentarer för. Men alltså den här är så fin. Tycker ni inte det? Ärligt talat, tänker det. En liten glöggmys i den här, en liten skolavslutning inför jul, en liten julafton. I love it so much. Jag vill jättegärna höra era tankar. Tycker ni att den här eller den ljusare är bäst på mig? Både storleksmässigt, eftersom det här är 48, den andra är 50. Och färgmässigt. Jag kan inte behålla båda, jag är inte gjord av pengar. Jag vill också säga att jag har reklamlänkar till Adore. Och jag lämnar dem här nedanför. Om du vill handla på Adore eller om du bara vill gå in och kika, så finns det alltså reklamlänkar nedanför. Den här är så fin. Vilken jävla, alltså de två första grejerna, även om det är same same, Adore gör comeback. Ursäkta mig. Nej men. Oj oj oj. Glitterett. Den ser fan lovande ut i storleken. Det här är en Rio Asymmetric Dress Multicolor 50. Snälla. Jag hoppas typ att saker är dåligt, för att då kan, behöver jag inte behålla dem. Samtidigt som jag aldrig har velat äga en klänning mer än den här jäveln. Jag hittar för fan inte innerkjolen. Är innerkjolen bara upp till eller? Har aldrig haft en kruta på hela mitt liv. Hur ska jag stå på den här? Är det instruktionen? Behöver man en instruktionsbok? Åh nej, den har ingen stretch. Dance, dance, dance with your hands, hands. Okej. Jag kan säga rakt upp och ner att den här i 50 går inte på mina feta jävla armar i alla fall. Åh! Stackars mitt stackars onda knä. Jag kan ha den som en tubtopp över. Åh nej. Träningspass. Är det ingen knäpp på den här? Jo men det är det ju. Snälla Marietta. Du får inte ha så här fina kläder. It's not for you, babe. It's not for you. Okej, okay, I fucking wish, alltså. Jag gör verkligen det. Fattar ni vad snygg den här skulle vara, eller? Jag skulle ha en riktig fingla. Det bara saknas några centimeter, eller 25 här. Skulle inte säga att det här är en 50. 46 kanske. Men absolut inte det. Alltså, den är så fin. Jag älskar den, men absolut inte. Hade den här faktiskt varit i 50, då hade jag... Nej men jag hade antagligen typ diskat den här. För den är så fin. Jag bara, den här är så fin, men den är inte i närheten av en 50. Så, nej, tack. Lord have mercy. Lord have mercy. It's so beautiful. Snälla! Låt den här passa mig, det här är bara en 48. Som ni förstår så var jättemycket från kollektionen slut när jag fick nys om att de hade förbättrat storlekarna på de här. Nu ska vi se här, det är det här med jävla lager liksom. De här är för high tech för mig liksom. Han bara, när blev en klänning ett pussel liksom. Nej men i alla fall, mycket var slutsålt då när jag väl beställde. Så jag har fått tagit en del saker i 48 och så. Nu är det verkligen så att jag borde
kunna ha 48 vill jag säga. För att det är liksom det jag har. Men den här är ju också stretchig. Hela det här tyget är liksom plast. Nej, det är inte plast. Jag vet inte. Jag kan inget om tyger, men den är liksom, ni vet, som en gummi. Oj, oj. Det är liksom något här inne. Oj, oj, oj. Jag är så svettig nu. Det är liksom något lager här som... Jag förstår inte riktigt lagren. Jag tänker att jag inte skulle haft en BH till den här, eller i alla fall inte med band. Är jag... Oh, den är fin alltså. Den är lite, lite för tajt på mig. Hade den här varit alltså, en storlek till, så att jag hade haft liksom lite mer... Ja, fast varför inte? Den är liksom lite... Förstår ni? Det är klart att ni förstår, ni är inte dum i huvudet. Det här är fin eller? Vänta, måste gå och kolla i riktigt spegel. Ursäkta. Vadå, är den snygg eller? Jag är ju skitsnygg i den här eller? Tänk dig återigen, inte med mina tygleggings och smutsiga strumpor. Vadå, 50, jag behöver inte mer. Det här är perfektion. Hela det här tyget är alltså sånt här ni vet, förstår ni? Men alltså, man skulle kunna ha ganska mycket. Jag som till exempel, det här är en liten BH med lite sånt här i, men jag har ju ganska små, eller ganska liten byst. Speciellt med tanke på att jag har ganska många kilon här, så har de liksom inte hamnat här. Men om man hade då haft som mig ungefär samma kroppshydda, men lite mer, här är liksom ett lager, jag säger det. Det är som ett lager här innanför som jag inte förstår pusslet på. Men oj då. Den här är också jättefin. Den är perfekt längd också, jag älskar den här längden, ni vet. Precis över anklarna liksom. Jag tycker bara det är så jävla... Det är sexigt men vuxet och inte liksom såhär bara... Ja, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag älskar den här. Shit, det här blir så fucking dyrt. Jag ska köpa julklappar, det blir inga julklappar i år. Vem ska berätta för mina syskonbarn att det blir inga julklappar? Oj, oj, oj. Älskar, jag vill veta vad ni tycker. Oj, det är den här ja. Det här vet Maggisen att hon kommer älska. Om jag kan ha den här hörni, då är det kört. Nu ser jag ut som en sån, du vet, jedi. Jag gillar dig för sig. Skratta inte åt mig nu, men jag tror att den ska vara typ så här. Eller ska det liksom vara... Ah, jag hade återigen inte haft några bioband då till den här. Men jag förstår inte riktigt. Jag kommer inte heller riktigt ihåg hur den såg ut på modellen. För det första så är den väldigt mycket så här när jag ska gå. För den är väldigt tajt hela vägen, trots att den har en slit. Slitter jag inte direkt på mig. Jag gillar verkligen färgen. Jag gillar faktiskt verkligen hela klänningen. Nej, jag tror att jag skulle till och med... Jag tänker att den kanske inte ska vara så långt ner eller... Jag gissar att den inte ska vara så här liksom. I'm a stylish person. Tycker ni inte det? Jag ska bli nya Lisa Borg. Även kallad Ankarman. Jag ska bli stylist när jag blir stor. Ja, fin eller? Det var riktigt, riktigt fin brun. Kommer ni ihåg i förra, jag tror att det var Adore. Så var det ett plagg som hade så jävla konstig, ni vet, sån babyspice-brun. Det här är ju en snygg brun, eller? Jag har den här också i en topp som inte är en klänning. Vi ska testa den också. Jag vet inte vad jag tycker om den här. För att jag tänker att jag kanske måste titta hur den ska se ut. Så jag kan sätta den så. Men alltså, fin! Det här är också en 48, vill jag säga. Eller var det inte det? Jag ska bara dubbelkolla så att jag inte ljög. Nej, det här är en 50. Då skulle jag definitivt säga att den här är liten i storleken också. Inte så katastrof som förut, men den är ju också en sån här, ni vet, den är ju stickad liksom. Så liten i storleken 100%. Bättre ja, inte tillräckligt bra. Åh herregud, det är samma precis fast det är bara i toppvariant. Jag borde ha tagit reda på hur man skulle ha den på sig. Jag förstår ingenting, den här var ändå värre. Ett, jag gillade mycket mer att den var räfflad, du vet, den stora. Det här ser bara... Han ser ut som en pepparkaka. Och den här tror jag också är anledningen till att jag tror att det här inte sitter så bra på mig. Antingen så är jag bara dum i huvudet. Mycket möjligt. När det kommer till kläder i alla fall. Eller så är det för att den här är för liten så den kan inte ligga ner på... Alltså jag tänker att den här ska vara... Vet, typ så här liksom. Men då kan inte jag röra mig. Förstår ni att jag tänker att den liksom ska vara... Så axlarna syns, ish, men då kan inte jag röra mig. Och varje gång jag rör mig nu så blir det här bara... Munk liksom. Jag är en munk och inte en sån som man äter, ja, kanske lite, utan mer en munk, en kristen sådan, så att säga. Nej,
pass storleksmässigt på gränsen. Det här kanske är en 46 i min mening. 46, 48 kanske. Inte en 50. Bra. A shirt dress kanske. Det puffar den här. Den här kan jag aldrig ha på mig. Kanske. Nej. Den här kan jag säga direkt att det finns inte en chans i helvetet. Går den här att knäppa upp eller? Det gör den, men den går inte att knäppa upp hela vägen eller nej. Det är dekorationsknappar. Det här är typ som en, för det första så är det puffar här uppe. Det är typ som en, jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva den. För mig är det här en lång blus eller en tunika liksom. Det puffar i, den är jättefin, men det finns inte, alltså, så som jag avgör om jag kommer kunna ha plagg eller inte direkt är om jag sätter den så här, kan jag då dra den över huvudet? Svaret är nej, det finns inte en chans i helvetet, och jag kan inte heller dra den uppifrån och ner. Och jag ser inga mer. Jo, det gör jag. Det är faktiskt en sån här. Men jag tror inte att jag klarar den då. Jag gör ett försök, men mycket svårt att tro att det kommer funka. Nej, okej. Okay. Jag kan inte ha den här av många anledningar. Armarna är också alldeles för hårda. Och även om det ser ut så på insidan så är det inte en chans. För det är inget give i den här överhuvudtaget. Klänningen. Och det här är 100% inte en 50. Jag ska bara dubbelkolla så att det var det som jag beställde. Det var det. Och det här är för mig absolut inte en 50. Kanske bättre än tidigare. Också jättesöt, eller? Den här tror jag verkligen att jag hade gillat. Till massa olika saker. Om den hade kunnat gå på. Det är bara lite. Jag har så höga förväntningar på den här klänningen. Det här är alltså en Riano dress. Och den, jag försökte få tag i den här i den röda och i flera andra. Det fanns ingenting kvar i storlek. Och jag tyckte att jag var så snabb. Det här är den svarta i 48. Kanske att den här kan funka. Det här var samma känsla som jag fick av Avora klänningen som jag sen behöll och absolut avgudar. Det är väldigt, väldigt tungt tyg. Om man inte är stark alltså, man kan få träningsverk av att ha den här på sig, tror jag. Men vi ska se, oj vilka arma. Vilka jävla arma. Ni som vet, ni vet. Jävla min. En av de första svenska minsen alltså. Okej, okay, jag gillar den här. För det första, obviously. Skulle inte haft den här BH'n till den här. Jag ser ju också att den har en väldigt specifik neck. Eller heter det neckline eller? Som är väldigt, väldigt fin. Storleksmässigt tycker jag att det här är ganska bra. 48 kanske på gränsen. Kanske 46, men jag tycker fortfarande att det här är mycket bra. Och det ser jag mest genom att se. Jag hade säkert kunnat få på den här om den var lite, men då hade den blivit utsträckt alldeles för mycket. Det är kanske lite nu. Jag gillar också att den här har tillräckligt mycket give. Till skillnad mot den där, att det inte blir så här, ni vet när jag går. Utan jag kan gå normalt. Däremot, mina sensory issues could fucking never. För de här armarna. Jag vet att det här är inne. Och det här är gjort med flit skulle jag säga. Men förlåt, jag skulle inte kunna göra någonting i de här. Jag skulle få panik. Allt jag skulle gå och göra hela dagarna är... Vilken arm. En till arm. Det är ju för sig underhållning och kläder i två. Alltså, så. Men hella fin. Alltså jättefin, tänkte den här i den röda, vet ni. Woo! Och jag skulle säga det också, om jag hade älskat den här på alla sätt och vis, då hade jag personligen inte haft något problem att lämna in den och bara, man skulle kunna sy in den här utan att klippa sönder den, förstår ni? Så att den blir typ mer så här. Alltså inte riktigt lika lång, alltså ni ser kanske, jag vet inte om jag ska kunna visa den, jag får vika utåt tror jag. Även om det syns då, man kan ju vika in den inne. Säg att den hade varit så istället. Hänger ni med? Jag vet inte hur mycket ni ser, men då hade jag gillat den mer tror jag, men det här blir liksom... Wow! Woo! Och obviously väldigt sexigt med den här BH'n. Men ni vet ju att jag inte kan orka hålla på och byta mellan olika BH'n och sånt. Jag gillar verkligen den här. Jag tror att hade jag sett att jag hade fått den här julklapp, då hade jag 100% made it work liksom. Annan BH, sytt upp ärmarna, jag hade använt skiten ur den. Men nu är det jag själv som betalar och jag vill hellre behålla båda de två stickade. Om jag måste liksom, om jag nu kan behålla något liksom. Men jävligt fin. Den här tror jag är, alltså jag vet inte hur liksom alla andra följer folk och så på internet. Men när jag ser en sån här neckline, jag tror att det heter neckline, allt jag tänker då är på Bianca Grosso. Alltså hon har så ofta så här tycker jag, eller jag vet inte, så noga brukar inte titta på kläderna för att jag är inte så klärintresserad. Men, och hon är så snygg i det. Alltså jag har tänkt på det så många gånger. Så fint, men det här. No. Åh, vilken jävla puffar. Vad är du där?
tråna, knitted maxidress, beige med orange, 50 storlek. Får se om du är en 50. Det här var en annan typ av stickad. Den här är inte ett dugg, du vet, stickig på något vis, utan den här är, oj då, det här kan potentiellt också bli en, nej, vinnare. Jävlar alltså, hörni. Jag säger det nu. Det här är också kanske typ snarare en 48 än 50. Men den här jävla klänningen alltså, den kommer ni att få slita av mig dagen jag dör. För att den här är fan perfekt. Den sitter så smickrande på mig tycker jag. Jag älskar ärmarna, att det är lite här som händer, men det är inte puffelig puff. Jag älskar längden på ärmarna. Tyget är en sån här stickad som inte är duggstickig, ingen textur, den är bara mjuk och härlig. Jag älskar att det sitter som ett skärp här som liksom, wow, det här är, shit, fanns den här klänningen i flera färger eller? Ja, för mer behöver du handla, Margareta, Lord have mercy, det ligger redan fyra saker borta på fåtöljen som jag vill behålla. Jag behöver redan åsikt, överdriver jag eller? Är den inte perfekt eller? Look at my bum. Oj, oj, oj. Nej. Jag måste behålla den här. Snälla, jag måste. Eller? Ja, jag kommer inte behålla någonting för att jag har deras åsikt kan jag säga. Jag vill höra alla era åsikter här nedanför. Snipp, snapp, slut då, motherfucker. Så var den här sagan slut. Det är egentligen bara ett enda plagg som inte jag fick på mig. Och även om det här är stickade med rörliga kläder än vad de stela klänningarna var från förra, så har ju någonting i alla fall hänt. Jag säger inte att det är bra, jag säger inte att det är tillräckligt, men någonting har hänt. Vilket jag verkligen tycker om. En annan liten side note som jag stod och tänkte på här, men jag tänkte jag tar det i slutet. Det är att nästan alla kläder på Adores hemsida, förutom det som jag har beställt här, var slutsålt i 50 eller 40, 48 eller båda då. Vilket tyder på att det finns en efterfrågan, och därför så borde ju Adore förstå att det finns en efterfrågan och att vi är människor här ute som väger mer, som absolut vill spendera våra pengar. Så jag hoppas att Adore tar det till sig. Jag hoppas också att de faktiskt tittar på videon den här gången. Och inte skickar ett perigt svar bara en och en halv minut efter att man har klickat på knappen. Man bara, great. Oavsett, det är framförallt den här klänningen, den glittriga jävla klänningen, som ni kommer att få begrava mig i. Och de två stickade, du vet, de två första, som jag är mest sugen på. Det är de här fyra liksom som jag är mest sugen på. Jag vill framförallt höra er åsikt om dem. De kostar lite grann, jag har som sagt länkat alltihop här nere. Så jag kan tänka mig kanske att ha råd att spara en eller två. Jag vill jättegärna höra er tanke, vad ni tycker. Min spontana tanke är den här och de, den glittriga, av den anledningen att jag kommer använda dem mest. De första två var ganska varma och jag är ganska varm av mig. Så! Jag vill höra era åsikter i alla fall, tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen för tusan. Och givetvis, det finns reklamlänkar redan för videon om du är sugen på att handla Adore. Bra, då säger vi så. Mwah!